ሰላም ካብ ቼክ ሪፐብሊክ ፕራግ ርእሰ ከተማና ቼክ ሪፐብሊክ ኣብ ስለጠት ኣለና ሕጂ ኣብ ካስትል ማለት እዩ እንሻላ ውሽጥና ኣተዋሪአኩም So radio. You're going to get a personal audience with the emperor? Is the emperor going to get a photo? I think the city is super pretty. Hello, hello ካብ ፕራግ ቼክ ሪፐብሊክ Not as good as Göteborg. It's still okay. For some places, for a city outside of Sweden, it's still okay. Yeah, it's really beautiful. Nami şuradaki ayakkabı fiyatına bak. It's pretty. Nami şuradaki senin fiyatına bak. I don't know what the hell you're holding. What the fuck is this? It's a camera. You can talk if you want. What is this? It's a camera. I've never seen such a thing. Really? Yeah. What's up? What's up? What's up? We're from the East Coast. We'll be trolling here. Yeah. What do you think about Prague? We got all these. Prague is very nice. Prague Yeah. is amazing. It's the center of art. It's the combination of beauty and ice cream. I There's agree. nothing better. Yeah. So. So like, what the? Yeah, that's not scary at all. Yeah. That's not scary, not really. This is made in China and this is ኣብ ከተማ ቼክ ሪፐብሊክ ኣለና ኩላ እዚኣቲኣ ፌመስ ሰዓታ I just want to get out. What is this, a blue one? What is this? Absolutely no idea. But it is the most famous club in Prague. Yeah. It's crazy. It's really popular name in Sweden. I know. Yeah. Huh? Live. Yeah. Kan man sitta här då?
Alltså, det är jättevackert. Thank you so much. Have a nice day. Bye. Jag vet, Sicilien. Där ser det fint ut. Just det, ja. Det lutar. Ja, Det är väldigt känt för det. ja. Jag vet vilken... Var ligger i Rom, va? Nej, Var ligger den? det ligger i Pisa. Heter det Pisa-platsen? Ja, staden. Det är en liten stad. Kanske som Karlskrona. Jaså? Jag visste inte. Alltså vilken utsikt. Konstigt ton där borta. Ja, TV-ton kanske. vilken? Det är längst borta där. Ja. Det är ett märkligt ton. Jag fattar inte vad du menar. Det är höga tonet där. Ja, Det är ett konstigt ton menar jag. ja det är konstigt. Ja. Passar inte in riktigt. Mm. Mm. Vad hände här? Titta, nu vi tycker att de är arga, va? Ja. Ibland är det kultur som gör Det det. kan De vara pratar det. med handen och så. Ja. Men man tror att de är arga. Typ som italianer, de pratar mycket med... Ja, väldigt intensiv diskussion. Undrar vad det med sjömän ska de ha? Ja, typ. Ja.
Drönare och sånt också. Är de dyra? Om Ja, de är dyra? de gör drönare och sånt menar jag. Ja, inte drönare. Ja, du har rätt. Ja, det gör de. De är jättebra faktiskt.